De senaste åren har jag träffat NHL-stjärnorna i deras svenska sommarparadis. Nu ska vi se hur de har det på andra sidan. Vi kan inte bara gå i sådär. Åh nej. Hur deras vardag ser ut som proffs. I världens bästa hockeyliga. National Hockey League, världens bästa hockeyliga. 82 omgångar per år, miljontals tv-tittare och en mångmiljardindustri. Alla spelare lever under ständig press, kväll efter kväll, och vi får följa varenda steg de tar. Men ofta slutar det här, i omklädningsrummet efter matchen. Och som ni ser så precis bakom mig så håller de på med de sista intervjuerna, sen går media hem, lamporna slocknar. Men vad gör spelarna efteråt? Hampus Lindholm, Bostons backstjärna, han har lovat oss att han ska ge oss svaren på de frågorna. Just nu är han inne och byter om. Han kommer alldeles strax ut och då ska vi fånga honom hem. Vi väntar på Hampus här som kör kallbad. Fick vi lyxen att vänta i familjerummet. Just nu på popcorn. Så här inne väntar vi nu på Hampus med alla spelare, fruar och familjer och barn och så jag. Hallå då! Sitter man andra sorteringen. We're Swedish media. Oh, okay. We're here for Hampus. Oh, okay. Tjena. Oj, förlåt. Hej. Jimmy. Ja, Jonas. Hej, Jimmy. Trevligt. Det är inte ofta man får hänga i familjerummet. Nej. Vad har du druckit nu då? Proteinshake. För allt efter matcherna. Bubblar magen bra sen när man kommer hem. Det var tryckt i sig en massa electrolytes och magen blev lite bubblig med det. Det är alltid lite svårt att äta direkt efter matcher, så det är rätt gött att ta en proteinshake faktiskt. På roaden kör vi alltid någon pizzaslice och så. Då tar man typ en slice och en proteinshake. För det är svårt att sitta liksom och ha någon liksom riktig mat. Det tar tag innan man kan liksom varva ner. Jag tror du skulle komma med matlåda eller någonting. Vi har mat, så jag vet inte, men vi har mat hemma kanske. Har vi inte det? Nej, då får jag gå in och hämta. Va? Är du här och lagar mat åt honom? Ja, jag har lagat hur mycket mat som helst. Jag ska reklamera henne. Ingen riktig mossa det här. Men bor ni? Men då ses vi om en stund då? Ja. Jaha, men då behöver du inte vara och snacka. See you, Hammer. Hammer? Hammer. Hammer? Hammer. Vissa kallar mig, han kallar mig Hammer. Annars kallar de flesta mig Lindy. This is the guy that works the hardest. These two right here. Sean. He always plays my stick. I call him Picasso. What is this? It's Swedish. Sport. Hello, Sweden. Eskade. Fan, vad fint ni har det. Ja, nej, men här. De har gjort det. Vet du vad det här är? Va? Största fansen. Du samlar upp sån här gympan. Ta med dig hem. Ja. Signa. Fan vad det luktar. Helvete. Jag är en riktig heavy sweater. Har man slutat med klubbmärket i mattan? Ja, vi har ju taket. Jag tror många kör taket. Nu. Jag får inte gå på det. Ja, alltså jag vet inte hur mycket. Lite så är det väl. Vi delar detta med Celtics faktiskt. Ja, okej. Okay. Basketlaget. Så den dörren vi gick igenom där stänger de av. Men nu har du varit och liksom kört kallbad. Ja, det har jag inte faktiskt gjort idag, men vi säger att jag gör det för att jag ska vara proffsig. Nu har du gjort någon intervju där och sen så badar du kallbad. Ja. Och sen tar du lite mat. Ja. Har du ofta, och sen har du varit inne i familjerummet och snacka. Ja. Är det ofta folk här som är där? Ja, alltså det är ju rätt så kul. Mossanfansen brukar komma. Så det är faktiskt jäkligt roligt att de kommer på besök. Hey, what's up? I saw you doing knuckles. Fin bil ju. Ja. Vilka jävla sportiga säten. Men du, det är ingen familjebil? Nej, manuell låtsas lite roligt ändå. För man, är det manuell? Ja, får man jobba lite. Först när man ser en stor brandsläck. Jag har alltid varit stort fan av Porsche. Så den här kommer jag behålla väldigt länge. Sen har jag en gammal helig Volvo där jag måste ha som svensk. Så det, ja, det ingår nästan. Ja, men lite så. Sen har jag, den kör jag lite mer när det blir dåligt väder och lite och såna grejer.
shit, men jag är inte jätteduktig på Porsche, men det ser ut som att den går lite fortare än en standard. Ja, det är en GT3, så det är ju lite sportigare. Lite sportigare? Vingen ser ju... Kan du inte starta den så jag får höra hur det låter? Det är roligt nästan igen. Vuxenleksaker. Ja, det måste man ha. Blir ingen brandsläckare? Nej, klar så då. Tråkigt. Mitt hus i sommarhuset brann ju ner. Så vi har ju som Secret Center. Jag får ju en brandsläckare varje år i julklapp i Secret Center. Nej. som skepp. Tycker jag är rätt roligt faktiskt. Men vad, huset brann ner? Eller ja. Brann ner? Ja, hela brann ner. Nej. Jo. Så, det var inte så. Men det ska vara klart nästa sommar. Så har vi ju arbetarhästen. Men vilken åker? Du åker ju mest den här, eller hur? Ja. Bettan. Har du köpt den här eller? Alltså det är faktiskt Volvo som är sponsrar lite. Okej. Okay. Så ja, då var den bilen betald. Va? Volvo måste ju stötta Sverige. Det är ju stolt svensk Volvo. Familjebilen måste man ha. Det är viktigt. Så jag sa det här är Brian Leach, gammal Hall of Famer. Hans Merca. Alla backar in typ. Vad sa du? Alla backar in. Ja, eller lyckat att hissa. Var lite lyxiga då. Ja. Spar benen. Hur många minuter spelar du idag? Idag var 29. Det är mycket 29. Det. Men om du är trött i benen så jag kan köra dig den här upp och nu. Lite massage. Alltså man lär. Kör jag. Vilka spelare som bor här? Och så Pasta bodde där. Ja, Pasta bodde. Och sen så... Och du här. Ja. Och så... Nick Follin bodde här förra året, men han är ju i Chicago nu, så det... Fint! Ja. Ordning och reda. Så har ni, ja. Ni skriver sen i gästboken, ja. Det är viktigt. Kolla. Alltid lite roligt. Oj. Oj. Hej, vi trodde ni hade... Vi var uppe och letade efter er. Vi trodde ni hade gått och lagt er. Ni kom ner att vi var här, jag tänkte, va? Malva. Va? Hejsan. Yes, tacka. Tacka. Tack så mycket. Oj. Men du, här var ju fint. Ja, lite så svensk inspirerat. Det känns som att gå in lite i en L-tidning. Eller så här liksom... Lite inredningstidningsfil. Ja, men jag är faktiskt intresserad av inredning. Så jag har, det har blivit av rent tillfället egentligen att familjen jag kände i Kalifornien, mamman där var ju designer och lite så. Och så blev mycket snack och jag har alltid varit intresserad, men det blev när man skaffade sitt egna Kalifornien, mitt hus där i Kalifornien. Så hjälpte hon mig rätt mycket och välja saker, så har jag sen fått lite intresse. Så detta blev lite samma med i Sverige, så renoverade jag mitt sommarhus för några år sedan. Och sen brann det. Ja, så vi har fått göra om allt igen. Men det är väl liksom, det är ändå bra att man har haft lite projekt, för då blir det som att man, detta känns som detta är väldigt av dem, och i Sverige kommer ju bli ännu, man lär sig eftersom liksom. Ja. Så här vill jag ju skapa lite där svenska känslan liksom. Jag håller på att leta soffa hemma, det här verkar helt magiskt. Ja, den där. Kör du den här? Det riktigt amerikanska, ja, det klär. Nej, där sover fassa mycket kan jag säga, det är riktigt sån. Shit, vad skön. När alla kommer och jetlaggar så. Nej, så här har du Lindholm Residence. Är det amerikanskt att ha så? Ja, det kan vara så praktiskt faktiskt. Jag gillar lite sparkling water, tycker jag alltid gött. Pålar lite gött. Och lite koffeindrink och pålar lite gött. Sen så är kylen är fin nu, morsan fastnade här. Så lite, ja, kolla mamma. Lite frukt och lite juligheter. Ska jag köra en rundtur innan jag käkar? Ja, det kan vi göra. Nej, men så här är vardagsrummet. Julgranen har ju blivit nedtagen, så här är jag lite tomt nu, men det... Alltså det är ju Seaport, du ser där borta. Det är det. Jag tycker det är skönt att det påminner lite om min hemmaby Lerberg. Det är väldigt lugnt och skönt där. Vad fint du hade gjort här med en dinosaur. Men så det där är faktiskt en rolig grej som jag har gjort. Att alla som bor i mitt gästrum där uppe, de får måla någonting på den här tavlan som att de har varit här.
Men sen så som Racke och Mackan var här så jag sa till att de var tvungna måla bara för nej, de bodde ju inte här men det är ändå kul. Så detta är faktiskt Marcus Pettersson. Imponerande då får man ändå säga. Jag är så svårt för att köpa konst, jag brukar måla själv så den har jag också gjort. Har du målat den? Ja, det är jag som gjort det vita på den också och gjort lite små grejer. Alltså vill jag göra om så det blir lite... Fan du, ja. Vilken svärmorström du är alltså. Herregud. Men är det du som har inrett allting alltså? Ja. Vad duktig du är. Ja. Nej, men som jag sa, man har ju lärt sig lite genom åren så har man ju liksom hittat lite små grejer och man vet lite hur man vill ha det. Liksom. Vi vill ha lite det med väggarna, att det är lite gammalt. Men har du gjort den här stukaturgrejen, vad vet du? Ja, men alltså, jag har ju valt vad det ska vara. Ja. Det är inte jag som har. Men det var inte så du flyttade in? Nej. Nej, okej. Så det var ett äldre par som bott där, så det är faktiskt rätt stor skillnad. Så har vi ett annat konstverk. Nej, det har inte du gjort. Jo. Nej. Så är min signatur. Jo, men det kan man ju efteråt. Nej, jag hade en liten fas när jag ritade mycket Disney-figurer. För jag tycker man blir alltid glad när man ser Disney. Sen har vi Bastu. Det är viktigt när man är svensk. Bastu? Men har du byggt den själv eller? Ja, men alltså allt. Det är ju, jag renoverar allting. Så jo, jag, men det var ingen bastu du fick in. Nej, bra grejer. Sen har vi, måste jag ha, det är ju lerbarget. Hemma. Så det är faktiskt en lokal... Var det där Mats, inte du målat? Nej, för då hade du varit helt... Mats Möller, en lokal konstnär. Så det är ju lilla Leba som har vi där. Ändå lite ordning. Jag har lite OCD när det kommer till... Hålla lite ordning och reda. Jag tänkte säga du... Så ser inte ut hos mig. Nej, men det tycker jag det är. Det är skönt att man kommer in när man ska klä sig liksom. Tvättstuga. Och du tvättar själv i alla fall? Ja. Det är ingen sån som kommer hämta den på sig en gång. Nej. Sen har vi ju... Vad stort det är. Ja. Oh. 2800 square feet. Ja. Jag har kollat på han två gånger när han spelade i MLS. Så faktiskt får snacka lite med han. Så jag får säga det är en förebild. Det är väl en av de få som man ändå alltid sett upp till. Liksom. Tycker han är skön mentalitet. Och... Lycka till med allt. Ja. Och success. Ja, lite svensk-amerikansk med namn också. Är det här gästrummet? Gästrummet. Pärna sova här. Och den där är en klassiker. Klassiker. Den har faktiskt varit med sedan Kalifornien. Alltså jag har nästan varit med nu en 8-8 år. Mm. Så den är faktiskt, jag tycker den är lite häftig. Så sen ska vi hänga den tavlan ner och ska vi hänga här tror jag. Gästtavlan. Så det blir ju liksom gästrumstavlan. Det är till gästrum. Men det är två gästrum. Det är rätt, jag har en sån säng som man kan flippa upp här. Så detta är ju kontor egentligen. Kontor? Ja. Vad jobbar du med då? Ja, jag ska mejla med dig. Sitta här och känna mig lite häftig. Exakt, svara på... Ja. Det går bra. Ja, det går. Precis. Det här var faktiskt sån här också. Ja, det var ett skönt minne. Ja. Det var riktigt kul faktiskt för mig också att spela hemma i Köpenhamn. För det var ju så lätt för familj och vänner att komma och kolla. Måste ändå vara det största i din karriär hittills. Ja, nej, men det får man ju säga. Alltså, representera Sverige och allt är speciellt också. Det var häftigt att vinna. Liksom. Det blev ju en stor grej liksom. Så det kommer man nog kolla tillbaka på när man är klar markerad. Men nu är ju fokus på att man ska vinna någonting här. Du hade bäst plus minus i hela NHL förra året. Ja, nej, det var, alla laget hade en bra poängsäsong förra året. Nej, men jag känner sig kommit hit att jag har lyft mitt spel lite till lite mer. Och fått, nu har jag lite en annan roll i år än jag hade förra året. Men för vi hade lite skador i början av säsongen så fick jag en jätteoffensiv roll i början på säsongen. Spelade första PP och allting, men jag känner verkligen att jag har tagit lite lyft sen jag kom hit. Liksom. I Anaheim så var det lite, vi är lite mycket unga som kom in och jag känner inte riktigt att jag fick ut max liksom, av mitt egna spel. Och det känns som att jag passar in lite mer i Boston, typet som vi, så som vi vill spela. Detta är mitt första... Har du gjort hat-trick? Ja. Det har man. Så. Vad elakt det är som att du skulle kunna... Jag tänkte bara att det var... Ja, men det är ju inte så. När jag gjorde mitt hattrick, jag vet, det var bara Lidström som hade gjort. Det var inte så många svenska backar som gjort hattrick. Jag tror att det är några stycken som har gjort det sen dess. Kommer du ihåg ditt första mål? Ja, det gör jag. Var snyggt? Ja, så det var inte, jag drog inte ut hela laget. Men hängde mig ut på anfallet, fick den i slottet och smäckte dit den. Hej! Ja, men hej, man. Va? Hjälpa ner så slipper gå trappan. Va? Vad är detta för gäster? Ah. Otroligt. Ja. Det här var ju fint. Så i familjen så men du får ju byta ut hunden där mot rätt hund. Ja. Men jag tycker också det är lite rolig. Det är fel hund. Malva, vad är detta? Det här är ju en bra bild. Ja. Kan vara, alltså liksom hunden och sen du och sen ja. Så.
Detta är ju familjens lilla prinsessa. Det är som en liten sån sladdisbarn, du vet. Hon får göra vad hon vill. Och ja, för alltid. Vi hade ju, jag har en story som heter Gurulig. När vi hemma i Lebat har min mack. Så vi, när vi var små fick vi alltid förbi, så skrek man alltid på mamma och pappa att man skulle gå in och köpa godis. Det fick jag aldrig. Sen när de fick den här lilla donnan, så får man en bild när man är i USA. Så står de och matar henne. Hon köpte en korv och skurit upp till henne. Stannar varje gång hon går förbi macken. Så bara, det är lite ombytta roller. Bortskämd. Fan, det tänds ljus och grejer. Ja, det är mysstämningar. Är du som har tänt ljus? Oj. Får man dricka? Det var faktiskt en fråga. Får man dricka öl efter match? Ja, nej, men det kan man väl göra. Alltså, jag skulle inte säga att jag har någon... Jag har alltid varit... Som sagt, jag hade min första fylla när jag var 19. Så jag har varit ganska fokus på hockey hela min karriär. Men det är klart att ibland man kan ta något och slappna av lite. Men jag faktiskt nu är ju Northern här. Så det är ju mycket irländare och italienare. Mm. Så jag har ju blivit ett litet fan av Guinness. Så jag har faktiskt alkohol i Guinness. Och den smakar exakt likadant som en vanlig Guinness. Och då, den sån kan vi ta. Kolla. Fina grejer. Men ibland när man går hem kan man ta ett glas vin. Eller? Ja, men det är klart. Ja. Ja, men, det är... men folk tror att ni aldrig tar ett glas. Liksom. Okej, nej, men det beror på vem det är. Vissa är ju, tar väl aldrig, men jag kan tycka att det är rätt så gott till mat. Ibland tar ett glas vin och någon öl lite då och då. Liksom. Men, jag vet att Henke Lundqvist sa i intervju att han tog alltid ett glas rödvin när han kom hem för att slappna av. Och ja, men det är ju lite mysigt. Liksom. Ja. Jag kan också tycka det är... Speciellt om man har gäster. Så. Det är inte så att, det är inte så att jag sätter mig och tar en öl själv liksom, och stirrar in i väggen. Men... Så det är viktigt att man häller upp lite, så ska man låta det sätta sig. Okej. Sen så häller man i igen. Det är ju sån nitro, liksom Guinness. Okay. Det är ju liksom hela grejen. Tackar. Skålen. Ja, skål. Vad trevligt. Gillar du Guinness, eller? Det är ändå lite... Så egentligen har jag inte riktiga Guinness-glas, men man ska ta rätt så ordentligt sipp första sippen. Du skrev ett nytt kontrakt nyss. Det var ganska bra. Mm. Men det kommer ju liksom lite press med det också, eller hur känner man? Ja, men det är klart, men sen pressen jag själv har på mig själv, den är ju alltid större än utifrån ändå, så jag skulle inte säga att det spelar så stor roll, utan men det är ju, jag får säga, det är rätt så häftigt att spela i en stad. Man märker att fans är väldigt involverade, men de är ändå skyddande för liksom, alltså det, vi har jäkligt bra fans och det vill man ju verkligen göra det bra för deras skull också. Så det blir ju extra kul egentligen att spela på i en sån hockeystad. Men hur är Boston då? Om du jämför med att flytta från solen hit? Liksom. Jag skulle säga att det är den mest lika, mest europeiska staden i USA. Okej. Okay. Mm. Som jag sa, mycket irländare, mycket italienare. Inte som New York liksom, det känns som att det luktar sopor som allt. Men du, när du kommer hem där, får du klipp, sitter du och kollar klipp i mobilen då? Mm. Det var på om någonting som säger, jag tror nog jag väntar tills imorgon och kollar igenom. Bara kolla lite. Jag vet ju olika saker som jag vill tänka på. Mm. Vad gjorde du fel idag då? Mamma, vad gjorde du för fel idag? Skjut mer. Är det mamma som coachar eller pappa som coachar? Pappan är bättre, men morsan hon har alltid en liten grej. Du vill skjuta mer? Ja, skjuta lite mer. Det är lite svensk. Det är lite passa först ibland. Så det är någonting jag försöker bli lite bättre på. Kolla vad gott han har sjunkit ner i soffan, ja, pappa nu. Så där ligger alla gäster som kommer och hälsar på. Riktigt bra. Om ni gör en halvtimme till så lovar att han hör bara... Vad blir det på julbordet, morsan? Det blir Jansson och det blir sill och det blir köttbullar som du gjorde. Och pappa rullar och jag... jag rullar och din pappa steg. Ja, alla har ju sitt egna köttbullsrecept, så det är ju lite så secret. Secret. Men det, är det så här liksom funkar efter match, att du åker hem och varvar ner med mamma och pappa och berättar, snackar lite om matchen? Ja, det brukar bli ofta, men som sagt, hon här brukar ju snacka lite, men han brukar ligga och... Men ni firar alltid jul här borta nu då? Ja, jag insåg ju första året när han kom hem, 3 veckor semester på sommaren. Mm. Jag var hushållerska på min semester. Och vi bor som vi gör, vi kan bada när vi vill. Uh-huh. Jag menar, vi har 5 minuter och cyklar så är vi nere vid bryggan. Mm. Så jag menar, då kan jag hellre jobba på sommaren och så har jag ledigt över jul och nyår. Jag har försökt ringa till jobbet, 3 veckor gör lite mycket honom här. Men det, tyvärr så är det så. Det får bli så. Ja. Han får stå ut. Ja. Men det är bara att välja. Jag tycker jag verkar trivas med att ha er. Malva, ja, va? Ska de gå nu eller va? Ja. Gubbarna, vad fan gör de här? Vi ska runda av. Men du, vi gör så här. Ja. Tusen tack för att vi fick komma. Ja, och tack absolut. Så mycket för att vi fick träffa er. Det var ju supertrevligt. Ja.
Tack så jättemycket. Ja. Kolla, nu kommer hon. Ja, Melva. Hej. Hej då. Jag ska säga hej då. Shit, vad skönt. Nu går hon.